Det är David Victorin som är vice ordförande i Svenska läkare mot kärnvapen. Och jag som en gång varit ordförande någon gång men nu bara är en åldrande eminens som möjligen minns något. Och jag och David ska tala om den tendens som nu finns att påstå att kärnvapen är någonting vi kan skydda oss emot. Det återkommer detta, kärnvapnen har sina vänner och det ska vi tala om idag. Ja, kärnvapen har ju blivit... Vad sa du? Okej. Nu kanske ni hör mig bättre. Så. Jo, kärnvapen har ju blivit allt mer aktuellt och blir nästan mer aktuellt för varje dag som går här nu. Framförallt i ljuset av kriget i Ukraina. Då. Och Putin har brutit det som man brukar kalla för det nukleära tabut, att man inte hotar med kärnvapen. Och nu har Putin hotat med konsekvenser som världen aldrig har skådat tidigare. Hur stort hotet är väldigt svårt att säga. Och dels hur stort hotet är menat och sen också hur stort hotet är uppfattas av andra. Det är väldigt svårt att säga, men man kan säga att det har ökat den senaste tiden och framförallt efter den 24 februari. Ja, likväl måste man väl utgå ifrån att hotet att kärnvapen skulle användas mot Sverige är för närvarande mycket, mycket ringa. Närmast försumbart, det finns andra länder emellan som är mera hotade. Naturligtvis främst då Ukraina. Men på längre sikt kan vi inte undgå att tänka på möjligheten av en kärnvapenattack mot Sverige. Framförallt när det blir om det blir en konflikt mellan NATO och Ryssland. Då finns det ett behov av NATO att till exempel använda svenska hamnar för utskeppning till Östersjön. Och då kan dessa hamnar bli mål för kärnvapen. Det ligger bakom ett uppdrag som Försvarets forskningsinstitut fick av MSB för att ta fram ett scenario om effekten av en 100 kilotons bomb. 100 kiloton, det är ungefär 6 gånger Hiroshima-bomben. Om den skulle då användas mot en utskeppningshamn som Nynäshamn valdes, vad blir då konsekvenserna framförallt för räddningstjänsten var uppdraget? Där räknar FOI inte med att allmänheten... Ja, jag kan gå ännu närmare mikrofonen så kanske det hörs bättre. Ja. FOI räknar med att det blir ingen förvarning för en kärnvapenattack. Helt naturligt, den kommer med en missil som färdas i 5 gånger ljudhastigheten. En varning till allmänheten kommer möjligen att gå ut efter explosionen. Om räddningstjänsten handlade utredningen, kan de hjälpa till något? Dessvärre så hindras de ju av radioaktiviteten och kan inte komma mer än några kilometer ifrån epicentrum av bomben under de första dagarna utan att själva utsätta sig för stor stråldos. Detta gällde i Nynäshamn och där har man inte tittat på konsekvenserna av skador och för sjukvården, men det har vi gjort i Läkare mot kärnvapen, David. Ja, precis. Eftersom vi är läkare för kärnvapen så har vi gjort ett liknande scenario. Och kan ta nästa bild. Över Stockholm istället. Och då har vi fokuserat på den situation som kommer uppstå för sjukvården efter en explosion med en bomb. Även den 100 kiloton. Men skillnaden är att det är en luftexplosion istället för en markexplosion. Då blir räckvidden lite större. Men nedfallet av radioaktiv strålning blir lite mindre. Vi har räknat på strax över 2 miljoner närvarande då vid den här explosionen. Men det är över ett större område. Därför blir en mindre del av
de som har räknat på skadade eller dödade. Men det absoluta talet blir högre. 90 000 omedelbart döda och 250 000 omedelbart i behov av akut och avancerad sjukvård. Och man kan också räkna med att i Stockholm finns 7 stycken akutsjukhus. Vi räknar med att 3 av dem är helt utslagna och 4 av dem är delvis utslagna eller sänkt funktion i alla fall. Så man kan inte förlita sig på dem helt. Man kan nämna som jämförelse, covid-pandemin ligger väldigt nära till hands. Där fick vi flera månaders förberedelser. Vi såg precis vad som hände i norra Italien och vi hade tid på oss att förbereda oss. Vi hade alla sjukhus intakt. Vi ställde in planerad vård. Jag själv blev placerad på IVA för att hjälpa till med de här svårt sjuka patienterna. Med den här bakgrunden så lyckades vi öka antalet intensivvårdsplatser från 500 till 1000. Och om man då räknar med att det inom loppet av några minuter uppstår ett behov av 250 000 platser, så är det lätt att förstå proportionerna på vad vi pratar om. Men skadorna ska Gunnar berätta lite mer om. De skador som kommer av en kärnvapenattack, det är skadade och deras vårdbehov. Det är framförallt, får vi nästa bild, av brännskador. Brännskadorna uppstår av hettan från explosionen, men också från de bränder som uppstår där hus brinner, asfalten brinner, träden brinner, och därav får man mängder av. De flesta av dessa 250 000 skadade har någon grad av brännskador. Ofta är det mycket svåra skador som är oerhört vårdkrävande, och där det nog inte kommer att finnas ens morfin så det räcker för dessa personer. Det sjukhus som inte är utslagna, som David talar om, har nog med att försöka ta hand om de som är skadade i sjukhuset, där glassplitter har flygit runt och så vidare. Brännskador är det stora problemet. Tryck- och krossskador finns naturligtvis när husen har fallit ihop och människor har kastats iväg av stormvinden ifrån strålningen. Strålskadorna är det man talar mest om, men det kanske egentligen inte är det stora problemet. De flesta av de som får stråldoser kommer redan att vara dödligt skadade av brännskador framför allt. Men visst spelar det en roll, och i det här sammanhanget när det gäller räddningstjänsten så hindrar ju strålningen räddningstjänsten för att komma till. Ja. Och den stora skillnaden då som vi har pratat om mellan kärnvapen och konventionella bomber, som man brukar kalla det, det är storleken på explosionen. Och vi kan ta nästa bild. Här är en illustration av storleksförhållandena när det gäller kärnvapen. Längst ner till vänster har vi 1 kiloton, och sen har vi till höger om det världens största konventionella bomb. Och sen har vi Hiroshima och Nagasaki och en vanligt förekommande bomb idag då, 100 kiloton, som vi också har använt. Jag fick en fråga av en journalist någon gång när vi berättade om detta, om vi kommer ha möjlighet att separera de som har strålskador från de som har brännskador. Och för mig är det en så världsfrånvänd fråga. Det är inte ett hänsyn som vi kommer kunna ta. För det första så kommer alla ha både strålskador och brännskador. För det andra så är det inte det som är prioritet, utan det som vi kommer aldrig kunna hantera så många skadade samtidigt. Men rädslan är ju likväl stor hos många olika befolkningar. New York City Emergency Management har tagit fram en instruktionsfilm med några handfasta råd om vi nu skulle vara utsatta för en kärnvapenexplosion. I korthet så går det ut på att gå inomhus, stanna inomhus gärna mot mitten
av byggnaden. Och om det finns en källare kan man gå ner i den. Och ännu bättre om det finns ett skyddsrum, då kan man gå dit. Och sen ska man stanna inomhus. Och om man har varit ute då så kan man gå in och duscha, byta kläder och vänta på vidare instruktioner, så att säga. Och då kan vi ta nästa bild. Som ni ser här är en bild på Hiroshima. Det är enkelt att förstå att man måste gå inomhus. Frågan är var vi ska gå inomhus. Det kan möjligen vara användbart för de områden som ligger runt om, några mil ifrån explosionen. Om de har möjlighet att gå inomhus så kan det vara värdefullt. Men för de som är precis i centrum av explosionen så är det till mycket lite hjälp. När man tänker på strålningen, och det är den som ska göra, man ska undvika genom att gå inomhus. Vid en detonation, till exempel den över Stockholm, kommer det bli ett stort radioaktivt nedfall i vindriktningen på läsidan. Och säger att det är en nordostlig vind så driver det ner emot Östergötland. Och då kan det hända att det kan vara meningsfullt att där gå in i skyddsrum en eller några dagar mot strålningen. Men detta är när det gäller det totala skadepanoramat av ganska ringa betydelse. Men i FOI:s rapport framhåller man helt kort att i stort sett kan räddningstjänsten inte göra någon insats inom några kilometer ifrån skadan, helt enkelt på grund av strålningen. När de kan gå in efter några dagar, när strålningen minskat, ja, då är de skulle ha hjälpt redan döda. Jag har pratat om detta i NATO, vilket jag faktiskt har gjort någon gång till parlamentariker, så säger de, vi bör alltså distribuera morfin till alla människor i förväg. Ja, kanske det enda man kan göra, och det kan man ju ändå inte göra förstås. Vi kan inte sprida morfin i samhället. Rubriken på vårt seminarium är att kärnvapen kanske inte är så farligt om man är förberedd. Det anspelar på en artikel i DN som publicerades i mars, där Totalförsvarets skyddscentrum uttalar sig och säger att Sveriges beredskap är för kärnvapen är betydligt bättre idag än det var 2015. Vi kan naturligtvis inte hålla med om det. Framförallt eftersom det antyder att det går att bygga upp en beredskap och att det finns en beredskap. ICAN, som är International Campaign to Abolish Nuclear Weapons, har många gånger om och om igen sagt att det finns ingen stat som ensam eller gemensamt, ingen organisation som ensam eller gemensamt kan eller har en sådan beredskap. Eller kan bygga upp en sån beredskap. Och att prata om en sådan beredskap, det leder folk att tro att det finns en sån beredskap. Och det kommer vi aldrig kunna bygga upp. Så då leder det oss till vad vi kan göra eftersom vi inte kan bygga upp en beredskap. Vi kan göra en hel del konkreta saker för att minska risken att det händer. Sverige kan skriva på kärnvapenförbudet, TPNW. Sverige kan lagstifta mot kärnvapen på svensk mark, som Finland har gjort. Som då gäller även i krigstid, till skillnad från Danmark och Norge. Sverige kan avstå från att delta i övningarna i NATO som innefattar kärnvapen. Och vi kan avstå från att vara med i Nuclear Planning Group, som är där man planerar för kärnvapen i NATO. Frankrike är inte med i Nuclear Planning Group. Det beror i och för sig på att de har egna kärnvapen. Men även det är fullt möjligt att avstå detta. Och man kan generellt ta bort kärnvapen i high alert, som man kallar det. Att det går att fyra av dem inom minuter. Det är också möjligt att ta bort detta. En kärnvapenattack kanske inte är så farlig om man är väl förberedd. Denna tendens att förminska kärnvapenskador är mycket allvarlig. Och den är mycket omfattande i USA. Där man nu försöker få människor att inte vara rädda. Fast det är det man ska vara. Och framförallt så har man i USA i stort sett förnekat klimateffekten av en stor kärnvapenkrig. Det talas inte om alls. Vilket är en mycket allvarlig
brist i informationen i beträffande kärnvapnens effekter. Ja, ja, där har vi redan talat om att det finns inget skydd av värde, except i undantag vissa situationer om man är på i nedfallsområdet på andra sidan vinden. Så när efter FOI:s scenario i Nynäshamn, där de bomben orsakar mer än 75% av befolkningen, att de dör omedelbart, att kalla en sån attack för en begränsad attack, det är för mig svårt att förstå när den slår ut så många människoliv. Men det är en liksom ett tema som hela tiden återkommer i den svenska debatten, att vi ska bygga upp en beredskap och det kan hända och sådär, och att vi har en beredskap. Försvarets skyddscentrum jobbar med CBRN, alltså kemiska, biologiska, radiologiska och nukleära händelser och hot. Och de är 200 personer och jobbar säkert jättehårt, men de kommer inte kunna skydda oss vid ett kärnvapenattack. Har vi tid till frågor? Det är ingen som vill köra. Ja, det finns någon fråga. Ja, alltså... Du hörde frågan, inte jag. Jag brukar dela upp effekterna i regionala och globala. Alltså det vi pratar om här, det är regionala effekter. Det är effekten av en bomb. De globala effekterna, eller klimateffekterna, det man brukar kalla för kärnvapenkrigets vinter, det är effekterna av 50-tal, 100-tal, 200-tal bomber som kommer påverka klimatet. Och sänka medeltemperaturen genom sot, att sot kommer upp högt i stratosfären och stannar där i många år och sänker medeltemperaturen. Det är de globala effekterna, och det är det som kommer, skulle kunna ta koll på mänskligheten som vi känner till den nu. Så det är två olika effekter, kan man säga. Det här som vi pratar om idag är effekten av en bomb, och de globala effekterna uppstår av hundratals bomber. Men inte kommer en angripare att använda en bomb. Här skulle det vara meningsfullt. Säkert har man också gott om dem. Men ett stort kärnvapenkrig med hundratals bomber, det har ju ingenting med Nordeuropa bara att göra, utan då är det ett globalt krig. Men det är framförallt effekter på matproduktionen då, som kommer orsaka svält. Och hur utbredd en sån svält blir, det är ju naturligtvis oerhört svårt att svara på. Men att det kommer bli en påverkan på matproduktionen kan man nog vara ganska övertygad om. Varför har vi ingen kärnvapendebatt? Ingen kärnvapendebatt. Ja, just det. Varför har vi ingen kärnvapendebatt? Det är precis vad vi sitter här och undrar. Och det är därför vi sitter här och tar upp frågan. Vi förstår det inte. Men den kommer ju mer och mer nu i takt med kriget i Ukraina. Så blir det större och större, den här frågan. Och även om inte vi... har den största risken för en kärnvapenattack, så är den uppenbarligen så stor att FOA har gjort ett scenario för vad som skulle hända. Så att risken finns, och det är ju en kumulativ risk. Det är en låg risk, men det är under lång tid. Och då blir den ju större. Är vår tid ute? Men vi uppmanar Sverige att signera TPNW. Det är ett mycket konkret steg som man kan göra för att enkelt... trycka på kärnvapennedrustning.
Tack så mycket för att ni lyssnar. Ni får gärna hugga tag i oss utanför också om vi pratar mer.